ska kolla vad Bogey Dope har att säga. Magic 4-2-1. Request Bogey Dope. 421 Magic Bra 341 480 at 35,000 hot. 341 för 80 hot. Jag ser inte så mycket annat på skärmen, så vi kan ju hoppas på att det är vår måltavla, men har riktigt jävla otur så är det någonting annat som kommer testa min oförmåga att flyga det här jäkla planet. Vi står över till luftstrid i alla fall. Vi väljer våra slammers. Vi väljer radar som just nu är inställd på 40, vilket är helt okej. Okay. Och så spanar vi i det aningen högre bandet. En AWACS torde ligga högre än mig i alla fall. Det är ett bra val, därför att luftstrid har ju ändå på hotasen. Alltså all luftstrid har jag på hotasen. Så jag behöver ju inte se mina stores. Jag vet att jag vet någorlunda vad jag har. Så det var bra feedback. Herregud. Frosty är administratören för karta jag flyger på, så han, jag kan liksom se framför mig hur han sitter där och försöker scrambla upp 150 Tomcats som ska försöka stoppa mig från att göra det här. Han var inte så imponerad förra gången jag gjorde det, men då gjorde jag det mot Blue Form, mitt i natten med en F5. Jag snubblade bokstavligen över fiendens AWACS-plan och blev nedskjuten 2 sekunder senare. Jag förväntar mig ett liknande öde den här gången, trots fullständigt dagsljus. Så länge jag sitter i Horneten kan jag glömma vad fan som helst där fixat. Det brukar vara så. Dessutom ligger den bakom spaken. Jag måste komma ihåg vad fan Hide Stick var för kommando. Dels, eftersom det kommandot är samma för... Verkligen, Backspage. 421 Magic Bra 351 450 at 35,000. 351 för 50. Som sagt, den där Tracker Yaren kan inte komma fort nog. Den är beställd i alla fall. Och den ska skickas från Storbritannien. Så någon gång under veckan får vi hoppas. Fram tills dess att Postnord får tag på skiten. Och då får jag den inte. Herregud, Postnords upphör aldrig att förvåna när det kommer till olika paket. Okej, vänsterskärmen mode. Ah, där uppe hade vi den. Och det var ALR67 du ville att du skulle fixa. Antagligen receiver då alltså. Behöver jag trycka på den en massa gånger eller räcker det med att trycka på den en gång? Inte för att det spelar någon roll, jag tryckte på den en massa. Okej, så 47an, AL47. Så, då har vi den, ja. Suger in oss lite radarvågor. Undrar egentligen vad Magic tycker om att skjuta ner ett annat rad, en annat flygstridsledningsflygplan. Det känns lite som att det borde vara regicide för deras del. Okej, han är högre än mig, men inte så mycket högre, så vi borde vara på honom snart. Faktum är att vi borde banna med se killen på radarn, tycker man. Vi ser honom inte på 80, vi ser honom inte på 40. Det här kan bli ett anfall, Fox. Där! Kondens rakt framför oss. Jag är lagom övertygad om att det är han. Vi slår över till jaktrobotar och förbereder för
insats. Nu har jag kondensen rakt där också, men återigen ingen jäkel på radarn alltså. Men som sagt, jag och den här förbannade radarn, inte vänner. Uppfattat. Jag tror att vi kör det här anfallet Fox 2. Det blir enklast på det viset. Där hade vi någonting annat med slammers, så vi går in. Aha, varför det så försvann målet? Vi hade någonting hackande som lät där. Jag har inte hört den signalen förut så. Vi slår över till 20 då. Så prövar vi på den punkten. Alltså som sagt, jag och den här förbannade radan. Inte polare. Men han är över mig, så då borde jag väl lägga radarpippen där någonstans, tycker jag. Å andra sidan, vi börjar snart komma för nära för... Okej, 6B2. Där hade vi igen. Ah, ja. Jag tror vi går lite närmare. Jag tänker inte avlossa de här sakerna på maxavstånd, utan vi går helt enkelt nära och ser till att... Ja, jag hade koll på det. Det var bara... Där har vi faktiskt... Vi har två kontakter rakt fram, verkar det som. Där har vi... Ja, men då sätter vi en slammer i honom. Slammer 1 iväg. Slammer 2 iväg. Visuell bekräftelse, det där är en mainstay. Shooter, splash, mainstay. Shooter, splash, mainstay. I och för sig, det känns som att vi kan behöva bekräfta nedskjutningen lite. Han är fortfarande lite för mycket i luften för att jag ska känna mig bekväm med det. Vi drar av lite på gasen och går in med guns. Nu är jag rätt säker på att Putin har sålt fler stycken mainstays till Iran, men... En mindre skadar ju inte direkt. Så där. Jag har en liten känsla av att vi inte kommer att se den där, just den där specifika. Och så har vi dessutom att vår egen Magic bara rapporterar in planet samtidigt. Alltså, det var... Aj! Jag har... Tack för hjälpen i alla fall. Trevligt att ha. Nu ska vi i och för sig göra det app.
Ha så kul med att städa en toalett. Det borde jag egentligen också göra. Kanske jag borde göra det innan lunch. Jag får ändå rätt bra lunch idag. Så jag menar, kan ni tänka er vilken fin lunch man får om man återkommer till basen och säger: hörni ni grabbar, jag sköt ner en mainstay idag. Ja, det blir RTB och landa på Kish.